Anna Salene visar upp kärleken efter skilsmässan, stora glädjebeskedet. Anna Salene och exmacken Jimmy Wahlsten skiljde sig förra året. Förhänt bekräftar Anna nu att hon har funnit kärleken på nytt. Han har flyttat in hos mig, säger sångerskan. Det var i fjol år som mellostjärnan Anna Salene Sahlin, 48, och dåvarande maken Jimmy Wahlsten, 49, gick ut med att de separerade efter 25 år tillsammans. De två gifte sig år 2010 och ihop har de dottern Lilly och sonen Orlando. När Hent nu träffar Anna på galapremiären av House of the Dragon dyker hon upp i ett nytt sällskap och med glädjande nyheter. Anna har nämligen funnit kärleken på nytt. Anna Salene visar upp nya pojkvännen efter skilsmässan. De två kommer gåendes på röda mattan tätt in till varandra. Anna och hennes sällskap Mine Jemol börjar med att berätta om sina välvalda utstyrslar för kvällen. Det här är din pojkvän, hörde jag att du sa. Ja, det sa jag, svarar en fnissig Anna. Grattis, hur träffades ni? Tack snälla, det är lite hemligt. Men för det första så har vi träffats för många år sedan, men då var det bara professionellt. Efter det hade vi inte setts på 20 år, förklarar Anna och fortsätter. Sedan så skiljde jag mig förra året och då så började vi följa varandra på sociala medier, och skicka eldar och ha oss. Sedan blev det så här. Anna Salene har flyttat ihop med pojkvännen, jätteroligt. Annas nyfunna kärlek min instämmer. Vi är jättekära, säger han. Bor ni båda här? Ja, han har flyttat in hos mig, svarar Anna exalterat och fortsätter. Det är våran första galapremiär tillsammans. Så det är jätteroligt. Min son är med också här, han står någonstans och käkar pizza.